Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Jag har nästan precis vaknat. Alltså jag är jättetrött. Jag säger det typ i varje morgon, i varje vlogg. Men idag är jag verkligen svintrött. Jag var inne på Snapchat, så fick jag en sån här påminnelse. 2 år sedan. Då brann det utanför vårt fönster. En liten storytime nu på morgonen. Det var när vi bodde i Ljungby, där vi bodde i Sebbes lilla etta. Jag minns inte helt hur... Alltså det är ju länge sedan nu. Jag kommer inte helt ihåg exakta tider. Men jag tror inte vi hade somnat i alla fall. Men vi låg i sängen och skulle sova, för att vi båda två skulle upp tidigt på morgonen och köra till jobbet. Det var när vi jobbade på samma ställe. Och vi började typ samma tid, så vi åkte tillsammans. Och så var det typ Sebbe som hörde någonting. Och så kollade han ut och såg att en bil brann. Och då kollade jag också ut. Och liksom så här, vi får ju panik, för att bilen är precis utanför vårt fönster. Och liksom vår ventilation och allting var som var där liksom bara. Alltså hela vår lägenhet kommer typ bli rökfylld. Och... jag var helt såhär, tänkt så explodera bilen. För man tänker ju typ såhär explosioner som är i filmer. Och liksom då hade ju typ våra fönster gått sönder och allting. Så jag är liksom så här panik och typ går bort från fönsterna. Men Sebbe ska stå där och titta typ. Så jag var helt såhär, gå bort från fönstret. Och han ringer ju till brandkåren liksom. Eller 112. Och säger det att det brinner. Och frågar liksom vad vi ska göra och sånt här. Och de bara, ja men ni får liksom gå ut från lägenheten och sånt. Så vi går ut. Och då står typ alla andra grannar och så där ute. Och tittar på den här bilen. Som brinner. Jag var jätterädd från början också. För jag var liksom så här bara, men tänk så sitter det någon i bilen. Alltså det var jätteobehagligt. För jag hade den tanken hela tiden. Tänk så är där en människa inuti den brinnande bilen. Det var min tanke hela tiden. Men sen då när vi hade gått ut och brandkåren släckte och sånt och man kunde se, så var det liksom ingen i bilen. Men jag hade panik över att jag trodde att det skulle sitta människa inuti den brinnande bilen. Ja, brandkåren släckte bilen. Och sen var det inte mer med det. Men det kunde gått jävligt illa, för just där den bilen stod, där var ett sånt buskage som gick hela vägen. Och sen så var det liksom lägenheter på andra sidan också. Så liksom om de buskarna hade börjat brinna, så alltså så hade ju typ hela kvarteret typ kunnat brunnit ner. Så alltså det var väldigt konstigt. Ja, och sen så kunde inte någon av oss sova på oj, hej Selma. Vad vill du? Nu står du mitt i kameran. Jag kan inte spela in då. Alltså vi sov ingenting den natten. Och så skulle vi köra till jobbet. Och jobba hela dagen. Alltså jag var så död. Jag fick liksom säga till när jag kom till jobbet. Bara, alltså jag kan inte köra truck idag. För jag har inte sovit på hela natten. För att bilbrand. Så jag fick plocka istället. Så jag slapp trucken. För att det kändes inte bra att köra. När jag var helt borta i huvudet och inte hade sovit. Det var den lilla storytimen med en brinnande bil. Här har vi dagens frukost. Jag gjorde bara havregrynsgröt och så hade jag i frysta bananer och lite jordnötssmör. Självklart iskaffe. Brukar inte du ha luggen och plasten förut? Jo, men jag kör här nu. Selma är inne i det skåpet. Siri har alltså gått förbi. Och då brukar hon stänga igen skåpet. Selma älskar ju att gå in i skåp. Så hon gör ju alltid det. Hon brukar ju vara i det skåpet där. Det är hennes favoritskåp. Sen så brukar hon alltid gå in typ i garderoben och såna här saker. Men när Siri går förbi så stänger hon det. Ja. De är jättekonstiga. Blev du inlåst, Selma? Siri dum. Jävla gris, men
Jag har faktiskt en rolig uppdatering om min dator. Jävla tjatande om min dator här på kanalen. Jag blev arg igår. Så jag ringde till Elgigantens kundtjänst. För min leverans hade skjutits upp ännu en gång. Jag gick in och kollade på Apples hemsida. Och om jag hade beställt iPhone igår då, så hade jag fått hem datorn tidigare än vad jag hade fått paketet från Elgiganten. Så jag bara liksom, nej, alltså, nej. Nu ringer jag och avbryter min order. Åh, kom här. Sätt sen. Vad är det? Det luktar så gott. Så jag ringde dit. Och så, ja, så sa jag då, ja, jag undrar om min order och bla bla bla. Och han bara, ja, vi har jättemycket problem med alla Apple-produkter och sånt här. Och det förstår jag liksom. Det här problemet med att min dator inte kommer, det är inte Elgigantens fel. För de har inte fått leverans av Apple. Så det är ju liksom Apple som har gjort fel. Så jag förstår ju att det är Elgigantens fel. Men det jag har stört mig på hela tiden, det är att när jag beställde datorn så fanns den i lager. Det stod att den gjorde det. Så då trodde jag ju att den skulle komma direkt. Vilket den inte har gjort. Det är hår på linsen. Så det är därför jag har varit så arg. Så det är liksom inte deras fel att min dator inte har kommit. Men jag har stört mig på att de liksom ljög. Så jag bara, ja, alltså jag har ju tänkt nu att jag vill avbryta min order. För att istället beställa den direkt från Apple. Och han bara, ja, men vi har ju en annan dator som finns i lager. Och detta är då den jag köpte. Den kostar 22 000 någonting. Sen så finns en uppdatering av den och som är mycket bättre. Det är mycket bättre. Istället för 1 terabyte så är det 2 terabyte. Bättre grafikkort, bättre processor och massa sånt här. Så det är en mycket bättre dator. Men den kostar 28 000 någonting. Så den är ju mycket dyrare. Men han sa, vi kan ju skicka den till dig istället. Och jag bara, ja, men jag vill inte lägga mer pengar på detta än vad jag redan har gjort. Och då sa han, ja, men vi kan ju stå för mellanskillnaderna. Om det skulle passa för dig. Jag blev helt så här bara, what? För jag trodde aldrig någonsin att jag skulle få en mycket dyrare dator utan att behöva betala för det. För liksom jag hade snackat med Sebbe innan och han bara, ja, men försök förhandla till dig den datorn då. Men säg att du vill betala typ 25 000 istället. Så jag bara, ska jag sitta och typ pruta på en dator i kundtjänst på Elgiganten liksom. Det här känns inte bra. Så jag blev helt så här paff och bara, ja, jo, det hade varit jättetrevligt om ni hade skickat den istället. Så han bara, ja, jag lägger expressleverans på den så får du den imorgon. Så jag kommer få datorn idag. Och jag har liksom gått så här från att vara jävligt sur på Elgiganten till att tycka att det är världens bästa företag. För alltså helt ärligt, vem fan hade gjort så? Som att ta ett exempel, när vi köpte soffan på Mio. Och vi först fick vänta en månad, när vi fick den så var den sönder. Och sen så skulle de komma med reservdelen, ja, då var det fel färg, fick vänta. Och där jag menar, väntat en månad, sen fick vi vänta ännu en månad. Och de kom igen, alltså. Och vi fick ingen ersättning överhuvudtaget eller något. Och liksom de bara, vi uppgraderar mig till mycket bättre dator utan att jag behöver betala på för det. Bara för att de tyckte att jag hade väntat för länge. Nej, men alltså jag blir bara så jävla paff. Och så jävla glad, för nu har jag fått en så, alltså en mycket bättre dator. Och inte ens behövt betala för det. Och man känner ju sig som så här värsta surkärringen när man ska ringa och klaga liksom. Men alltså de löste det ju verkligen och jag är ju skitglad nu och datorn kommer idag. Det enda tråkiga är ju att jag kan inte hämta ut den idag utan jag måste vänta till på måndag. För jag har ju ingen bil. Och det är liksom en 27 tums dator. Den är ganska tung och ganska stor. Jag skrev så till Sebbe bara, tror du jag kan hämta den med cykeln? Och han bara, gör inte det. Du kommer tappa den och den kommer gå sönder. Och det är fan sant. För Sebbe kommer hem på söndag kväll. Och så är han ledig på måndag. Så vi ska köra och hämta den då på måndag. Så jag, alltså jag är så glad.
Särskilt för att det typ är så här första gången någonsin jag har ringt till en kundtjänst och faktiskt, alltså, där man faktiskt känner att typ så här företaget bryr sig om att ha kvar sina kunder. För annars är det liksom så bara, oh, men vi skiter väl i om du är nöjd eller inte. Det vi har lärt oss om detta, ring och klaga om ni inte är nöjda. Just det. Jag glömmer alltid bort det. Ska ta på min X-slash. Jag skulle vilja rensa i det skåpet för att det är väldigt svårt att få ut de grejerna man vill ha. Jag kanske gör det idag. Varenda dag så tänker jag att jag ska gå in och sätta mig här i stolen och redigera. Men det sitter alltid någon annan här. Hon älskar den stolen. Jag tror att jag ska fixa här. För det är jättemycket saker som typ behöver slängas. Som, ja, men som bara ligger där för att ingen orkar slänga det. Så, jag hittar lite saker som behövs slängas som är jätteäckliga. Jag tänker att jag ska ta ut alla... Allting är så jävla blött. Jag ska ta ut alla saker. Och så ska jag skölja av den här. För den är ganska äcklig. Kolla här, så fint. Här har vi Sebbes grejer, hans schampo och balsam och duschkrämer och sånt. Sen här är mina grejer. Mitt schampo, mina hårinpackningar. Min duschkräm, Sebbes duschkräm. Alltså den här luktar verkligen jätteäckligt. Men det var ju Sebbe som bestämde den, för vi brukar ha gemensam duschkräm. Och så tyckte han att den här luktar gott, så då tog vi den. Men jag tycker den luktar skitäckligt. Så nu är det jag som duschar med den. Och han har den här. Som jag gav till honom. Ja. Som tur så är den snart slut och då har jag så här god typ aloe vera doft från borrningen senare. Sen här nere så har vi så här saker som inte används särskilt ofta. Typ så här Rituals produkter, för de är dyra och man vill inte slösa på dem. Min duschborste. Så detta ser ju lite trevligare ut och lite mer organiserat. Och hela denna har blivit tvättad, för den var lite äcklig. Lägg ut godispapper där. Det är någon av katterna. Nu ska vi rensa här. Jag behöver en pall. Kommer på nu, jag är inte så jävla lång. Jag tror att det är ganska mycket saker i det här skåpet som jag skulle kunna slänga. Alltså varför är det alltid så här, typ när man får så här parfymtester? Alltså parfymerna luktar alltid skit. Åh, alltså jag får typ migrän. Åh fy fan vad äcklig. Så, nu är det lite bättre ordning och reda. Jag ska ha mina parfymer någon annanstans. Troligtvis i närheten av mitt sminkbord. Samma sak med sådana här grejer. För jag pysslar aldrig med sånt här i badrummet. Jag hittade en sån här. Sen slängde jag lite saker. Den här ska också slängas. Jag ska sopsortera detta. Ni behöver inte vara oroliga. Jag hittar även plåster. Och det ska inte vara här, utan det ska ju vara i här i vårt lilla... Alltså här är ju också kaos. Såklart. Men här ska det ligga. Fint. Åh, lilla Siri. Varför vill du inte bli klappad? Just det, jag måste ta ner de här kläderna. Alltså ni fattar inte hur förvirrad jag blev. Jag tvättade dessa kläderna. Så jag bara med sig dem nu. I fredags när han kom så
Jag sa att han bara slänger in det i tvättmaskinen, så tvättar jag det sen och så tar jag med det, för jag ska till honom imorgon. Och så plockar jag ut det. Och så ser jag den här. Och bara, för jag fattar först inte vad det var. Jag bara, linne, så jag bara väl inga linnen. Och så såg jag liksom, ja, men det är liksom en byxdress i storlek S. Bara, det där är inte Sebbes. Så han har snutt med sig kläder. Jag ska ha med allting så att han har kläder och att ha på sig. Jag ska faktiskt smörja in mig med lite brun utan sol. Bara en sån här, alltså brun utan sol lotion. Det är så här den enda brun utan solen jag tycker om att använda. För alltså det blir inte jättemycket färg. Man får bara lite så här, lite solkysst hud typ. Och det, när den försvinner så blir den inte så fläckig. Och ja, den blir liksom inte fläckig när man lägger på den heller. Så det jag gör är att jag, alltså jag applicerar den bara typ här. För att annars passar inte min foundation. Annars är den lite för mörk. Och sen så börjar jag liksom försöka att, men så här, typ blanda ut det så här på armarna lite. Så att det inte blir ett hårt streck, utan att det blir en finare övergång. Och så här brukar jag göra typ som nu när jag är hemma själv. Och det är väldigt svårt. Alltså jag kan inte smörja in min rygg själv. Så jag får ändå inte det jämnt. Så då vill jag liksom inte lägga brun utan sol på hela kroppen. För det kommer ändå bara se dumt ut. Men jag får ändå lite mer färg här. Och det var typ här man vill se lite solkysst ut också. Liksom här. Dekolletaget och i ansiktet. Så får jag ha mitt linne lite så här. För jag vill inte att banden typ ska störa detta. Nu när det håller på att torka in. Jag ställde mig precis. Diskade kastrullen. Fyllde den med vatten. Skulle ta nudlar. Öppnar skåpet och inser att jag har inga nudlar. Så sorgligt. Jag har dock pasta här som jag kan värma. Vet ni vad jag ska göra nu? Jag ska städa kylskåpet. För det är massa saker i kylskåpet. Typ gammal mat som behövs slängas. Jag skulle vilja torka av lite där inne och ja, men kolla vad som är gammalt och inte gammalt och göra lite bättre ordning inne i skåpet. Nu har jag kommit så här långt. Alla de här är tömda och torkade. Och de här har jag också, alla de här har jag sorterat. Sen så har jag bara de här kvar. Jag har slängt jättemycket grejer. Det är så saker som står typ längst in som man inte tänker på att det är gammalt typ. Bara fortsätta här nu. Katterna tycker det är kul i alla fall. Nu ska ni få se resultatet. Tada! Så jag blev det. Jag märkte ju det när jag tog ut typ alla matlådor med äcklig mat, så har jag ingen mat kvar. Det är väldigt tomt i detta kylskåp. Det enda jag har mycket av är liksom saft, öl och vin. Så jag får leva på det nu de kommande dagarna. Och morötter. Men det är skönt att det är städat och fint där inne. Jag var och slängde lite sopor. För det blir ju ganska mycket sopor nu när jag har liksom sorterat ut saker hela dagen typ. Jag tänkte gå ut och gå en runda. Men klockan är 8. Och jag skulle behöva försöka somna tidigt idag. Men jag tänker att jag
Jag gör en ansiktsmask istället. Jag ska ju åka och hälsa på Sebbe imorgon. Jag vill ta tåget i Osby typ 8 eller något sånt här. Och så tänkte jag ju att jag skulle sminka mig innan. Så jag behöver ändå gå upp ganska tidigt. För Sebbe jobbar helg denna vecka, så han är ledig imorgon. Så det är ju ganska onödigt liksom för honom att komma hem för en dag. Vilket han ändå ska göra på måndag. Men så jag sa det att jag kunde komma och hälsa på honom. Jag tror vi skulle äta lunch med hans mamma. Och sen vet jag inte vad vi ska göra. Jag längtar lite tills de här produkterna faktiskt har... Alltså jag skulle ju typ... Jag vill typ använda dem tills de typ är slut. Men det känns som det kommer bli väldigt lång tid. Men jag saknar liksom att kunna använda mina andra grejer. Så det är den här ansiktsmasken som jag använder, och den ska sitta på i 10 minuter. Så min tanke är att jag har på mig den här i 10 minuter. Och sen så ska jag hoppa in i duschen. Duscha och även då tvätta av denna. För jag kommer inte orka duscha imorgon på morgonen. God morgon. Jag hoppas det ser bra ut där bak. Kolla luggen här bara. Jag har fixat mig nu i alla fall. Ska ta på mig och så ska jag gå till tåget. Jag har panik för jag vet inte vilket spår. Fan, jag har redan tagit på mig läppstift. Så har jag inte borstat tänderna. Vi ser. Så, jag hoppas inte att det blev för stört. Det här går inte att rädda. Vad är klockan? 08:43. Ja, jag behöver gå typ 5 i. Jag har min senaste köpta tröja på mig som jag köpte på Rea på H&M. Och diademet också Rea på H&M. Sen har jag ett par sådana här örhängen som jag inte kan stänga. Nu gick det nog. Så jag kan på andra sidan. Jag är jävligt hungrig. Jag har inte ätit. Kommer inte hinna äta. Och det är inte så att resan går jättesnabbt. Det tar... Vad skulle det ta? Jag har mer än en timme till Hässleholm i alla fall. Jag ska vänta där 22 minuter. Sen går det ganska snabbt att åka till Osby. Så... Jag har en ProPod i kylskåpet som jag kan ta med mig. Kan jag dricka den? Alltså jag hoppas verkligen jag hinner hitta tåget nu på Helsingborg central. För alltså jag tycker det är jättesvårt på centralen här. För det är så stökigt och jag vet aldrig vad jag ska. När det är så här 5 minuter så får jag panik för jag vet inte vad jag ska. Och särskilt inte när spåret inte står i appen. För då vet jag ju inte innan, så då måste jag först gå upp, kolla på tavlan, hitta vad jag ska ha. Och sen ner där jag nu ska ta vägen, som jag knappt ens vet vad det är. Jag har varit i Osby ett tag. Vi har hunnit vart och ätit lunch. Var åt vi? Målet. På målet. Vad åt du något? En typ burkgrej med ris. Och du åt en hamburgare? Ja, med pommes. Yes. Nu så ska vi köra hem till Sebbes pappa. Som inte är hemma. Ja, jag har ringt. Nu ska vi råna hela hans hus. Yes. Och sen så skulle vi nog handla någon. Vi har köpt en varm macka. Grillad macka. En grillad macka. På, nu sitter du framför skylten. Flyttar ut lite ditåt. Där. Jag har haft sån otur med
alla tåg. Först när jag skulle till Osby så var det polisinsats. Så alla tågen, eller mitt tåg var försenat. Öresundståget. Så jag fick vänta i Hässleholm längre än vad jag skulle. Sen nu när jag skulle hem, då var det ännu en polisinsats. Så jag fastnade i Hästveda länge. Ja, och sen så då tåget, på grund av detta, så var då Pågatåget till Helsingborg. Skulle också vara försenat. Det kom dock i tid. Men sen när jag hade hoppat på tåget så fick de inte lov att köra på typ 10 minuter på grund av någonting annat. Vilket gjorde att när jag kom till Helsingborg, ja, då skulle min buss vara försenad. Det skulle egentligen gå 40, men då skulle den egentligen gå 42. Jag springer som en galning. Ska precis kliva på bussen. Och då stänger han dörrarna och kör iväg. Jag bara, alltså din jävla fitta. Och så kollar jag på klockan och det var klockan prick 40. Och man bara, alltså du kan ju inte köra om det nu står 42. Om det nu är ändrat till 42 får du vänta till 42. Men det är väl standard Skånetrafiken. Det är fan alltid någonting. Alltså jag hade aldrig pallat pendla dagligen med kollektivtrafik. För jag hade... Alltså jag hade blivit galen. Klockan var 9:30. Så skönt att tvätta av sminket. Och nu fick jag tvål i ögonen och jag dör. Jag hade egentligen behövt tvätta mitt hår idag. Men alltså klockan är typ 10 och jag orkar inte. Jag kommer nog spendera resten av kvällen att se på Pretty Little Liars. För jag börjar titta på det igen. Alltså det är verkligen en jättedålig serie. Alltså den är verkligen skitdålig. Och den är så jävla dåligt gjord. Jag har sett den innan. Och nu när jag ser den igen så kan jag se ännu mer hur dålig den är. Alltså det är verkligen så här bara... Alltså vem har skrivit det här? Det är så dåligt gjort. Men det är jävligt spännande. Så jag fortsätter titta på den då. Men det är liksom så, det är så jävla utdraget. Och det är alltså alla typ så här ledtrådar som man får. Alltså de leder aldrig någonstans. Och sen i slutet så är det bara helt absurt. Hur det skulle ha gått till. Det är typ som att åh, jag måste hitta en nödlösning. Och så gjorde man det. God morgon. Idag är det lördag. Jag filmade ingenting igår. Men idag är jag tillbaka. Klockan är 9. Jag ska bara göra lite hudvård. Och så tänkte jag gå till Maxi. För alltså jag har ingenting att äta. Jag behöver köpa ett bröd för jag... Alltså jag vill ha rostbröd i frysen bara. Så att jag kan äta det till frukost om jag är sugen på det. Alltså nu har jag ätit gröt, havregrynsgröt. Men alltså jag tycker inte om att äta det till frukost. För alltså jag blir så jävla mätt. Alltså det kvittar typ hur lite jag äter av det. Så blir jag så jävla mätt. Så jag är mätt typ i 6 timmar. Och liksom då missar jag lunchen. Och sen så är det inte lönt att äta då. För då blir jag så nära middagen. Och sen när det väl är middag så är jag jättehungrig. Alltså det blir bara helt fel. Och sen är det inte gott. Alltså folk som säger att havregrynsgröt är gott. Alltså ni ljuger. För det är inte gott. Jag måste fixa färdigt med en vlogg idag. För att den ska upp imorgon. Alltså åh, det är så jobbigt att redigera på min dator som jag har nu. För att det kommer hela tiden upp så här bara. Det finns inget utrymme på din hårddisk. Alltså jag har rensat hela datorn. Jag har tagit bort typ alla program som jag har haft installerade. Alltså jag har verkligen tömt den på allt. Alltså jag har rensat. Jag går in och kollar. Det ska finnas 40 GB ledigt. Och det är bara, nej, det finns ingen plats. Känner mig bara fuck off. Så jag är väldigt irriterad av det. För det kommer upp hela tiden. Jag hinner trycka en gång, sen kommer det upp. Och så hinner jag klicka bort det och typ klippa
en gång i ett klipp. Så kommer hon upp igen. Och jag blir så jävla arg. Och sen denna vloggen, alltså jag vet inte hur. Det känns som jag har filmat jättelite så att den inte alls är lång. Det är därför jag vloggar mer än 2 dagar, för annars brukar jag hålla mig till 2 dagar. Men då brukar jag ju kunna lägga in alla filer på datorn. Och så kan jag säga ungefär att jag kanske har 1,5 timmes material. Och det brukar ändå bli typ så här mellan, ja men typ 20-30 minuter. Och det tycker jag liksom är lagom för en vlogg. Men nu kan jag inte lägga in någonting på min dator, för nu är det liksom. Nu får jag snart den andra. Jag har den snart här hemma och alltså min nuvarande dator, den är så icke-fungerande just nu, så jag vill inte ens lägga in några filer liksom på den, för det blir inte bra. Så jag vet liksom inte hur mycket jag filmat och hur lång tid. Jag tänker att vi kör en haul på vad jag köpt. Woohoo! Alltså denna månaden så har vi typ inte månadshandlat. För att det är ju bara jag som bor här nu. Så ja, det har liksom inte blivit så. För vi var liksom så här lite osäkra på hur många gånger Sebbe kommer hem och ja, men sånt här. Så jag har liksom så här fått ströhandla. Och det blir verkligen väldigt mycket dyrare när man gör så här. Så inför nästa månad ska vi faktiskt månadshandla igen. Jag köpte 2 gräddfil. Och sen så köpte jag en mjölk till Sebbe. Tack och sås. Vegetarisk skinka. Och mozzarella. Jag ska göra quesadillas. Så jag har liksom köpt lite ingredienser till det. Sen så köpte jag ett sånt här rostbröd. Jag köpte 2 förpackningar med tortilla. Jag hade rödlök. Hade inte börjat köpa det. Så dumt man inte kollar innan. Men jag köpte rödlök. Och jag hade. Och så köpte jag 3 tomater. För jag tänkte ha det på min macka. Och så köpte jag sån här guacamole dip. För alltså avokadosarna som de säljer på. Vi har ett Ica här. Alltså de alla är typ brunsvarta. Helt geggiga. Typ varit mogna i 4 veckor. De är inte alls fina. Så jag vill inte köpa avokados där. Så det får bli en sån här dip som innehåller typ 1% avokado. Inte ens det. Nu ska jag göra mig en toast. För vi har ju faktiskt en toastmaskin. Så jag tänkte jag ska göra en sån. Med skinka och tomat. Detta såg inte alls gott ut. Men jag hoppas att det är det. Jag tänker att vi ska gå ut lite på balkongen, för här är en som är sugen på att gå ut. Så. Oj. Det har börjat komma bönor här. Det har inte jag märkt. Jag måste vattna. Jag skulle bara snabbt kolla på förpackningen på morötterna som jag har sått. Och så har jag det i förrådet. Så öppnade jag där och då sprang Selma in och gömde sig. Och nu kommer Siri säkert gå in där också, för jag kan ju inte stänga där. De välter alltid allting när de är där inne. Men det stod på förpackningen att jag kunde skörda morötterna nu. Så jag ska se topp 1 och se hur det ser ut. Ja. Stor. Jag har hittat några leksaker som jag vill köpa till katterna. Så att de har lite mer saker att aktivera sig med. Så det första är en sån här. En pool. Sen man älskar att hålla på och pilla i vatten och sånt. Så jag tänker att hon hade nog tyckt att en sån här hade varit rolig. Sen så var det några så här typ mynta leksaker. Och sen en sån här leksak som typ ser lite ut som en typ så här bilbana. Och så har man en boll i som lyser. Så kan de liksom slå runt den. Jag tror att de båda hade tyckt det var skitkul.
Nu har vi faktiskt gått in lite. Här är en fluga. Så Siri är helt till sig. Jag ska göra lunch. Så jag tänker att jag ska göra en quesadilla. Min tanke är att jag ska fixa håret idag också. För jag tvättade igår och så gick jag och la mig liksom. Så tanken är att jag ska locka det idag. Så det jag gör när jag gör quesadillas. Det är väldigt enkelt. Jag tar tortillabrödet. Och så lägger jag på salsa. Och sen så strör jag på ost. Och lite rödlök och lite jalapenos. Och så en brödbit på. Och sen så steker jag det på båda sidorna. Så här ser det ut innan jag lägger på den andra delen. Men det är salsan, ost, lite jalapenobitar och lite rödlök. Så kan man liksom bara spara de andra ingredienserna och så här och göra fler. Sen, om man vill ha senare. Skål. Jag köpte en ny plattång. Så jag använt den här en gång innan. Det är en sån här. Så det är den jag använder när jag lockar håret. Det är verkligen alltså så mycket bättre att använda en plattång än en vanlig locktång. För om jag lockar mitt hår så håller det. Alltså med en locktång så håller det kanske i 2 timmar, sen har lockarna försvunnit. Men om jag gör det med plattången så håller det från att jag har gjort det tills jag väljer att tvätta mitt hår. Vilket oftast är en vecka. Jag behöver vattna min växt där borta sen, ser jag också, för det ser väldigt, väldigt torr ut. Sen som värmeskydd så använder jag den här produkten från Revlon. Den är så bra. Och så kammar jag genom håret bara. Och så delar jag upp håret i sektioner. Det blir väldigt mycket lättare då. Jag kan ju säga så här, jag är väldigt ringrostig när det kommer till att locka håret med en plattång. För jag har inte gjort det på typ 4 år nu. Så man behöver ju använda sig av en speciell teknik. Och det tar lite tid innan man liksom får in den tekniken. Och eftersom jag inte har gjort det på så himla lång tid så ser det lite roligt ut när jag gör det. Jag använder ganska små sektioner när jag lockar håret för att jag upplever att det blir finare och det är lättare. Så jag börjar locka lite längre ner på håret. För jag vill inte ha lockar hela vägen. Så. Jag ska faktiskt ta tiden på hur lång tid det här tar att göra. Så att jag vet. Sen när jag har gjort en sektion med hår så här. Så tar jag saltvattenspray. Den här har jag. Och så sprutar jag i lite i håret. För fick jag i munnen. Smakar väldigt mycket salt. För saltvattenspray gör att håret inte blir lika glansigt. För jag har ju det problemet nu med. Jag har inte haft det problemet förr när jag alltid stylade håret. För att jag hade så himla dålig kvalitet på håret. Så mitt hår var typ svinto. Så vad jag än gjorde med håret så stannade det så. Jag kunde locka mitt hår så här och behövde inte använda några produkter liksom, och det stannade så där, hade stannat så i flera månader för att mitt hår var verkligen så förstört. Men nu är mitt hår väldigt friskt och glansigt och lent, så om jag lockar håret och liksom inte lägger i någon produkt som ger lite typ textur till håret, så bara det blir lent och blent och mjukt och
tråkigt igen. Så jag brukar alltid spruta i lite saltvattenspray för att få lite liv i det och lite textur. Nu är jag färdig med hela håret. Ska se hur lång tid det tog. Tidtagare. 29 minuter. Det blev lite konstigt här. Men det är bara för att jag har min fula lugg. Jag hatar den. Jag ska ta i lite olja också. Jag kanske ska stänga av denna. Så jag använder den här oljan från Moroccan Oil. Då får håret lite glans plus att det blir typ lite återfuktat. Och då blir håret mindre frissigt. Så bara dra igenom det så här. Och just nu så vill jag inte försöka alltså dra ut lockarna allt för mycket. För att som nu. Jag ska liksom ingenstans. Så nu spelar det ingen roll om jag liksom har så här jättetajta lockar. För jag tycker inte det är så snyggt. Jag tycker det är mer snyggt när det liksom är utkammat. Men det håller liksom längre om det får vara lite tajtare. Men det är så jag gör när jag lockar håret. Och som sagt, det här håller liksom tills jag väljer att tvätta mitt hår. Vilket kommer vara om en vecka. För jag tvättar mitt hår en gång i veckan. Ni ser inte min panna. Nu måste jag fixa visningsbild och allt sånt här till vloggen. Jag har lyckats redigera den. Det tog väldigt lång tid. Och jag har laddat upp den. Så måste bara fixa med allt annat runt omkring. Alltså det svåraste med att ha en YouTube-kanal, det är att komma på clickbait-titlar. Tyvärr, om man vill att någon ska titta på ens videos, så måste allting vara clickbait. För det är det enda som funkar nu för tiden. Och om man liksom inte är så här påhittig, så är det faktiskt ganska svårt. Efter att denna vloggen är klar och uppladdad, jag är färdig med alla bilder och sånt här, så tänker jag inte. Jag tänker inte redigera någonting mer på denna datorn. Så detta är verkligen sista grejen. Jag har slängt in lite grejer i tvätten också. Så jag har hunnit tvätta lite handdukar och sånt här. Jag har även startat diskmaskinen, så jag har fått undan lite disk. Så att jag inte har så jättemycket saker att liksom plocka undan imorgon när jag ska städa. Så att jag liksom bara kan gå in direkt med och dammsuga och torka golven. Det tråkigaste med att städa det är att plocka undan saker tycker jag. Sen så behöver jag även, jag behöver slänga all sand i kattlådorna. Tvätta dem och hälla in ny sand. Siri låg här och sov, så jag passade på att klippa av tre knutor som hon hade i pälsen. Hon hatar när man klipper henne. Alltså hon blir verkligen så jävla kränkt när man liksom klipper i hennes päls. Men jag måste göra det för alltså de här knutorna är stenhårda, de går inte att få ut. Hon hatar ju att bli kammad. Så det är väldigt svårt att hålla hennes päls liksom i trim. Alltså man får typ inte röra hennes päls. Så det är ett jävla jobb. Jag ska försöka kamma henne lite nu när hon ligger där. Kan jag bara få kamma lite? Vi behöver inte kamma alls mycket. Bara lite försiktigt så här. För jag märkte här, Siri. Jag märkte där att det behövdes kammas i päls. Ja. Då går vi igen. Alltså hon vill typ bli kammad. För att hon springer runt så här och bara åh. För att hon vet att hon får godis sen. Men när man väl rör henne med kammen så vill hon. Alltså det är jättejobbigt. Och vi har ändå kammat henne jätteofta sedan hon var liten bebis. Men hon tycker inte om det. Det är mest du som behövs. För Selma behövs inte kamma sig. Men för Selma har jättefin päls. Se. Ska du bita i den? Come on.
och så ska du vara en stor flicka så jag kan få lov att komma så här. Och nu var du duktig. Ja, oj vad duktig du var. Kan du få en godisbit? Du får en godisbit för att du var så himla duktig. Selma, Selma. Där. En till. Jag tog den. Jag fick ändå bort lite hår. Ja, det fick jag se i. Du tyckte det var lite mysigt i slutet. Ja. Kolla så gott. Jag blev jättesugen på pannkakor. Så jag gjorde några stycken. Jag har precis borstat mina tänder. Jag behöver ha på mig lite läppar och sånt. Nu så har jag knappt något minne kvar på mitt minneskort. Så jag måste avsluta vloggen nu. Och kommer inte kunna vlogga förrän på måndag när jag fått igång datorn och kunnat lägga in filer och sånt. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här vloggen. Glöm inte att prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video jag lägger upp. Hejdå!